Ja, två frågor. Hej Lars, Aftonbladet kommer från. Först och främst, spelarna i Norge har delvis sitt sin syn på hur Sverige ser på dem, hur de tror att Sverige ser på dem. Har ditt sätt att se på norsk fotboll förändrats? Och hade du, vem är storebror eller lillebror i den här matchen? Ja, det är klart, tittar du historiskt, man funderar inte så mycket så, men tittar du historiskt så är klart att nu har ju Sveriges landslag under flera år gjort mycket bättre resultat än Norge, så på det sättet är vi ju definitivt en lillebror. Och utgår ifrån inför en sån här kamp då, och titta bakåt, så skulle man ju naturligtvis nämna Sverige som favorit, va? Men jag tror inte de är ju säkert lite favoriter kanske, men jag tror framförallt vi är väldigt jämna. Och jag sa till spelarna, vi gick igenom Sverige i morse, så att min övergripande analys var att det är en liten mindre bra kopia av oss. Så fick de rubrik där.